Men det är snut som ser mig här också, så kommer Ben där då. Helvete, spring. Ja, alltså, de såg mig med han. Kommer de efter dig? Ja, det är klart. Nej, de vänder, de hämtar upp en. Ja, men ditt jävla startar rånet för att du skulle komma ifrån. Ja, jättebra, det fungerar. Vi improviserar. Ja. Du åker till annan ort med gisslan och vi kommer låta dem prata i komradio snabbt med han. Bra där. Du, ja. Den här bilen är ju... Jag är på motorvägen. Jag sitter helt fast. Ja, men det gör inget. Eftersom de inte har någon gisslan förrän vi har åkt härifrån. Jag behöver inte prata. Jag kommer att kolla att jag håller mig undan. Nej, håll dig undan. Nu jävlar. Nu kommer polisen på väg upp. En bil. Helvete. Är ni längst upp eller? Inte vi drar henne. Va? Är det här verkligen säkert? Ja, dra om du vill. Jag kör. Då blir jag och Pontiac som delar på pengarna. Är du mjuk eller? Nej, jag stannar ju. Det känns lite osäkert att vi inte har fucking... Då har ni, ja. Du kan sticka nu och var beredd på häkta om det skulle bli så sett. Men då blir det mindre pengar. Det är som man säger, alltså, ni har ju gisslan för fan. Ja. Vi kommer, alltså, så här kommer det ske att när de vill prata med gisslan kommer vi skicka in dem snabbt i en annan frekvens typ på kameradion bara där de får höra han. Och han kommer behöva prata öppet så Sully hör allt han säger. Fast vi behöver ju ha han i vår kameradio först. Eller ska vi gå igenom? Nej, vi säger till han där då. Om det kommer till det. Men alla måste... Är det regel att vi måste vara med gisslarna i banken eller? Alltså... Nej, det har det inte varit för alla fall. Nej. Och så länge man inte abusar det här hela tiden. Man får inte stå med vapen utanför. Så länge man inte abusar det här hela tiden. Nej, precis. Så borde det vara okej. Man måste kunna på improvisera liksom. Det är en liten polisövning som vissa andra har gjort kan vi ju köra. Annars var de tvungna att skita i dig även fast de såg det då eftersom det var en bugg att han flög ner till dig. Ja. Liksom, nu improviserar vi fram det bara. Ja. Men vad fan, ja just det, det var dragfittan då. Alltså jag hann bara komma in. Jag ställer man skulle ta ut ett fordon. Kommer en jävla polisbil bara stanna alltså in med blåljusen. Jag bara fattar ingenting. Jag har skett på mig. Du borde ju börja använda palit och garaget. Ja. Jag är fan inte mjuk. Hallå där, Ben. Du är ganska mjuk tycker jag. Du gubbjävel, kom hit, ska jag slå höftjävel. Nej, du har inte en chans mot farfar. Jag slår dig på snoken en gång och du ligger ner. Vart är du? Nu är de här. Vart tar du gisslan då? Jag är på parkeringen vänster om slagbanan, alltså mot staden. Hallå där, polisen. Men ta han uppe till dig, vi ses vid dammen. Hör du mig? Vi hör dig. Nu är det så att vi har en gisslan. Jag har travbanan, sa du det? Ja. Jag är också vid travbanan. Han kom till parkeringen där. Den stora. Jag mutar bara när jag pratar med dem lite fort. Ja, den vid tack mot taxin. Var sa du det? Nej, men den är inte här inne. Vänta, är gisslan inte inne i banken? Nej. Var är gisslan någonstans då? Skulle jag säga det vore inte det så smart. Okej, vad vill ni att vi ska göra här? Vi är fler poliser som är beväpnade utanför banken. Ja. Om ni bryr er om denna gisslans liv, så låter ni oss åka. Hur många är ni? Här inne. Ja, där inne. Det är irrelevant, tössa lilla. Jag vill att du svarar på mina frågor. Hur många är ni inne i banken? Jag kan se inte så bra. Okej. Jag behöver veta vart gisslan befinner sig och vi måste kunna
jag vill att ni ska kunna bevisa att ni har en gisslan. Så vart har ni denna personen? Ni får inte veta vart, men vi kan bevisa att. Okej, då vill jag att ni bevisar. Ja, vänta lite här. Ska jag ge instruktionerna snart. Ah. Okej, Sully. Vad säger de? Du hoppar in med och säger åt han också hoppa in i frekvens 4 där. Medborgare 4. Förstår du? Så säger åt han att han pratar. Du kommer höra ändå där uppe. Ja, han kommer höra allt där eftersom de är i samma frekvens. Sully, du hoppar in så kommer jag säga åt polis. En polis och hoppa in i samma. Ja, okej. Ja. Är du här? Ja. Jag är här. Har du frekvens 4 på radion? Nej, det har jag inte. Ja, då får du skaffa en annan radio. Ja. Jag hoppar också över så jag hör vad som händer, tror jag. Man kan inte se vilka som är på en frekvens, eller hur? Nej. Hej. Hallå, lyssna, är det polisen jag pratar? Det här är den här jävla polis. Jajamensan, du lyssnar på mig. Du ska låta dem gå, annars så dödar jag gisslan. Fattar du det? Men vi måste ha bevis på att den här gisslan lever också. Förstår du vad jag menar? Jajamensan, gisslan, kan du prata med polisen här nu? Hjälp mig. Mår du bra? Vem är det jag pratar med? Det ser jävla bra. Förlåt, jag ser inte chatten nu för att du måste lyssna. Jag heter Anne. Och jag behöver igen. Lyssna här, Arne. Nu tar det väldigt lugnt. Vi ska försöka lösa det här på bästa sätt. Okay? Jajamän, så är det klart vi ska lösa. Och som alltså säger som så här, att ni kommer ni in så kommer vi börja öppna. Alltså så att de vet vad som gäller. Det är det som är tolkt. Hör du mig? Så att de får göra valet. Jag kan inte bara, nu vet du att gisslan finns där. Jag väntar fortfarande på klartecken från min kollega. Okej. Okay. Ja, absolut. Helvete. Från det, vi måste se till att de inte har en jävla spikmatta, så då är vi fucked. Ja, vi får kolla sånt. Här har du en annan grej, va? Att, har inte vi kommit därifrån? Då har de ingen gissla. Nej. Det är sant. Gisslan blir släppt när ni är i säkerhet. Vi kommer släppa gisslan när vi är säkert. Det är för enkelt att bankrån med gisslan. Det var ju svårare som det var förut. Då hade de ju en chans i alla fall. Mm. Men så länge man inte gör det här hela tiden så måste det vara okej. Okay. Nej, men vad finns det för annat sätt? Ja, men alltså jag syftar på att ha dem på annan ort. Just. Ja, ja. Men alltså det här med... Det, jag har tänkt på det så mycket. Det finns inget annat sätt. Jag sätter mig aldrig... 6 stycken inne i en bank och alla måste vara inne och sen så har vi ingen gisslan, ingenting att förhandla. Så fort vi kommer försöka titta ut så är vi ju antingen död. Liksom, no, men de vill ju inte att man ska skjuta heller, så det där kräver ju att du skjuter. Då blir det här. Då blir det ju här sättet. Och vi har faktiskt varit jävligt lugna med att skjuta sista tiden nu. Jag har inte skjutit. Som Alex här har vi släppt hur många, 2 gånger nu. Mm. De runt omkring hon kom idag, men alltså huvud... Grejen är ju inte liksom det. Hur går det för er? Det är hennes val som jag satt folk då. Vänta lite. Ja. De skickar ner bängen där. Ja, jag hoppar in där och lyssnar lite. Fort. Ja. Okej. Okay. Det gick snabbt. Ja. Hallå? Säg till när ni är säkert. Absolut. Hallå det. Har ni... Hallå? Polis. Ja, jag ser att de polisen. Hör ni mig? Polisen.
Är det nu de gör så här knasigt igen att de åker iväg snart men inte säger till oss någonting här? Nej, nej, det är fortfarande ändå. Ja, jag hör sirenerna. Hallå? Förlåt, förlåt, jag sitter i komradion. De kommer göra en förhandling nu med gisslan och det är det som håller på att ske här. Okej. Okay. Ja, då hoppar jag upp för jag ska säkerställa att det blir rätt nu. Och så kan du släppa mina vänner nämligen. Så när vi, du får se honom givetvis. Hallå, polisen. Jaha, vad är det annars då? Där inne på banken. Ja, det är rent. Vi ska vara i säkert innan ni får någon gissla här. Oh, jag kommer ensam nu. Jaha, ska du fira nyår imorgon eller? Ja, och i övermorgon. Ska du det? Nej, jag ska jobba. Och... Är det klart? Kan nej. Vi släppa han? Nej, du, Suli har ju sagt att en egen polis får åka dit själv och se gisslan. Vad ska du göra? Jag har inte så många vänner kvar i livet. Nej, men har du inga barnbarn då? Eller barn överhuvudtaget? De flydde landet. De tog all min förmögenhet och flydde landet. Därför nu har jag ingen pension. Ja, du gör det bra på det. Nej. Det är därför du gör detta? Ja. Staden tar inte hand om en när man har gått i pension. Men har du bett om hjälp? För det finns ju andra vägar än just det här, eller hur? Vadå för andra vägar, tänker du? Ja, men du kan ju... Du får ju stöd av... Ja. Det finns ju både ålderdomshem och det finns det ena efter det andra. Ett bankrån tror jag inte kommer lösa situationen. Det kostar hyra på ålderdomshemmen också. Vad sa du? Det kostar att bo på ålderdomshem också, ska du se. Ja, det förstår jag. Men det finns stöd som du kan få. Jag tror inte detta är lösningen på ditt liv. Jag tror att om du tänker och ber om hjälp så kommer du nog kunna få mycket bättre hjälp än det här. Kan ni ge mig en miljon då? En miljon behöver du kanske inte. Jag ska leva resten av mitt liv på de här pengarna. Det är inte så många år kvar. Jag tycker du ska göra så här. Jag tycker du ska lämna pengarna, gå ut och vi hjälper dig att hitta ett boende och vi hjälper... Men vi ska inte gå ut och klubba nu, unga tös. Bara för du är ung. Jag orkar inte med sånt längre. Jag kan inte gå ut. Nej, men inte gå ut så. Men jag tror att det här valet du gör just nu är väldigt, väldigt dumt. Jag förstår att du känner dig orolig och desperat. Men det finns andra vägar och det vet du också egentligen. Ja, du menar att du vill gå ut på dejt med mig? Nej, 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 jag vill inte, nej, det var inte det jag sa, jag menar bara att... Nej, du ser, det finns vi får hem, ingen det hjälp. Finns stöd. Ska jag bo hem hos dig? Ja, kanske. Nej, det har jag inte plats med. Men det här kanske vi får lämna in i förhandlingarna. Inte hem hos nej. Dig, törsa lilla. Nej, det är ju så här, jag försörjer ju... Nej, det gör jag ju inte längre. Vadå? Nej. Nej. Nej, du har väl en plats över i ditt hem? Nej, Leif. Den där Leif tycker jag låter som en vettig människa. Nej, du kan bo hos Leif. Jag vet att han är ensam och ingen. Ska vi alla tre flytta ihop? Jag har fortfarande hemma hos mamma. Vad heter du, Lena? Nej, det får du inte veta för jag står mitt namn på dörren. Ja, men det är just det att jag har en plats, men du kan inte bo där, för det kommer... Nej. Jo, jag ser med adressen här så ska jag skicka in en adressändring på mobilen här. Nej, men jag vet ett boende för pensionärer som jag vet att staden kan bidra med. Det finns ju...
Det finns ju en viss summa som du får av staten, så att det är ju inte... Den är jätteliten. Det är typ 50 ja, kronor i timmen. Något. Ja, men det här kommer inte hjälpa dig. Det här kommer bara förvärra situationen för dig. Kommer den? Ja, det kommer det. Jag tycker verkligen att vi ska försöka samarbeta, du och jag, och hitta en lösning på ditt liv istället för att göra det ännu värre för dig nu här. Jag har försökt att samarbeta här. Du säger nej till alltihop. Ja, men du måste förstå att du kan ju inte bo hemma hos mig. Varför inte då? Så kan vi gifta oss och jag tar halva din lön. Vad sa du nu? Men då kan vi gifta oss, så tar jag halva din lön. Nej! Nej, nej, nej. Nej, nu är det så här. Jag ska ju faktiskt... Jag ska ju gifta mig snart. Så att jag... Ska du? Jag är ju inte... Nej. Jag ser inte dig. Okay. Jag ska gifta mig, ja. Hoppa upp du till fyran så du kan prata med dem båda då. Du ska gifta dig med någon annan. Jag trodde jag att vi hade något... Ja, visst blir du tillsagd att han måste göra på det här sättet, går utav gudarna eller något. Varför berättar ni inte det då innan för? Om man nu visste om det. Eller hur? Vad sa du? Du har redan hittat en annan. Har jag hittat, eller vänta, har jag hittat en annan? Eller har du hittat en annan? Nej, vad säger du? Du! Nu skulle vi flytta ihop på allting. Nej, jag tror du har nog vänt på det lite fel här nu. Det har nog blivit ett stort missförstånd. Jag vet, min mormor innan hon gick bort, hon var inte heller så jäkla rik och så. Och... Din mormor? Hur gammal är du, töseflicka? 32 är jag. Oj, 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 det här kan bli intressant förhållande. Nej, nej, jag som sagt, jag ska ju gifta mig och jag har ju en som bor hemma hos mig och... Min bror. Vart är jag någonstans? Bodde hos mig också. Vad sa du nu? Vart är jag någonstans? Du är på banken. Du, ja, jag ska ta ut pengar, ja. Till ålder. Ja, behöver du hjälp dig innan så kan jag hjälpa dig. Så kan jag köra dig till ditt hem sen om du vill. Nej. Jo. Jag har jobbat som assistent till äldre pensionärer och sånt. Och vi kan åka på en liten tur om du vill. Du försöker bara ligga med mig. Nej, nej gud, nej, nej, jag skulle inte, nej. Nej, jag skulle inte ligga, men vi kan umgås om du vill. Jag har några... kommer in och hämta dig. Nej, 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 nej. Du, jag har några Viagra i banksfacket här. Nu ska vi åka. Vill du att jag ska hjälpa dig att ta ut pengarna? Vill du att... Det var ju Viagran. Du får gärna hjälpa med att ta bort den effekten. Vi har fått ett kösystem. Aha, nej, nej. Leif, kan du ta över? Nej, ingen Leif får ta på min pillersnopp. Håll det. Alltså, var det som tar så lång tid? Han är här nu, kapten. Så de i princip ger oss en kapten som gisslan? Ja, i stort sett egentligen skulle vi bara kunna ta en och pusha ännu längre. Det är ingenting som säger att vi inte får göra liksom att... Det bara, ja, nu är vi färdiga att diskutera. Låt dem åka och störa en jävla kapten. Ja. Okej, okay. Du där inne i banken, vi kan låta dig gå härifrån. Vi kommer sänka våra vapen och vi kommer backa från platsen, okej? Okay? Så till honom verkligen åker iväg. Vi ska vara helt säkra innan vi ser... Så slickas med tutorna. Ja. Men jag kommer lägga ner mitt vapen nu. Du kommer höra mig köra iväg med polisbilen. Och du kommer få åka från platsen, okej? Okay? Är det bara en polisbil? Vi har... Ja, en polisbil är det. Vill du japp? Jag har hört vad ni unga säger om japp. Nu har jag lagt ner mitt vapen, jag går med hem. Helikoptern åker iväg också. Jag går till min polisbil. Ja, men du tör sen. Vad ska vi göra åt den här Viagran jag tog? Ja, men den Viagran kan vi kan... Om du kommer in till polisstationen efter det här så kan vi lösa Viagran. Det gör vi. Ovanför hamnar jag. Jag är rädd att någon kommer ovanför mig bara. Mm.
Sa att de har kontaktat polisen. Nu springer ni. Jag går upp igen och säger att helikoptern ska bort. Ja. De vet inte ens att jag är här. Det... Jag tror inte de har en helikopter alltså. Jo, jag hör den. Okay. Den är precis där. Du hör ju den. Om ni inte båda jag hör dem. De har inte ens åkt iväg. Ska vi chansa på en tyg? Vänta. Stå kvar där bakom du. Så de bara signalement på mig ifall någon är kvar. Kan vi springa eller? Jag har sett en, jag har en buggy. Då kan vi köra offroad. Men den funkar inte. Jag försökte köra. Ja. Vi måste ta den framför oss. Nej, vi tar buggen. Men alltså jag försökte köra den på det. Ja, har du glömt mitt yrke? Ja, men ska du sitta och laga den framför? Ja, men du tar den här framför då. Så går jag och lagar den och så är vi redo att dra. Du åker dit med den. Ja, men du åker dit med den. Vi går ut nu, Ben, alltså. Polisen ska ha åkt ifrån där nu. Tjena kompis. Jag ser i... Det är någon utanför. Jag ser ingen. Ja, nu får jag pushen och dra därifrån. Får vi se. Jag har vänt ut lite mer här. Jag ser ingen runt omkring här. Så jag har inte sett någonting rört sig i alla fall. Jag ser inte en... Vart är du? Jag är framför dig. Är du bilen? Hoppa in i den här. Vi ska köra offroad. Jag vet inte, alltså jag vet. Var någon jävlig militärkläder på cross här? Ja, det var alien tror jag. Okej. Okay. Bra. Så någon anledning hör jag fortfarande helikoptern, men... Se till den är fri och grejer. Ja, kan du hålla den? Jajamän. Ja. Jag hör ingen helikopter alltså. Bra. Jag hör den men jag ser ingen. Ja men hör inte ni båda så här. Jo, nu hör jag. Ja. Han är över oss fortfarande, han är högt upp. Jag går in i kanalen igen, säger till. Ja. Nu är det jävligt nära att de dör här. Ja, han är över oss precis. Ja, vänta. Och säg att vi kommer öppna eld snart, för fan. Är det där en vanlig helikopter? Nej. Jag såg det är polis. Nu kör den iväg. Kör andra hållet. Nej, det. Ska titta en sak först då. Fan, inga skotrar. Finns det inte en chans att de tror att vi kommer köra samma håll? Han stannar ju. Han är inte borta än. Ska åka ner och kidnappa jävla kapten i helvete. Tänk på att de också kan ha backup. Alltså jag tror bara att de ska typ göra en manöver där, så tar de oss. Fan. Hoppa upp och se åt dem nu. Ser du helikoptern fortfarande eller? Ja, den landar. Landar vänster. Men de landade ju precis här för fan. Ja, nu, de kanske inte såg oss. Jag tror inte. Åh helvete. Det är lugnt.
Hur går det? Ja, du, helikoptern landar precis så de följer efter oss en bra bit alltså. Alltså, men nu åker jag genom tågtunneln. Kan jag ge en gisslan nu eller? Nej, inte riktigt. Inte riktigt än. Ge mig klartext. Jag väntar med er här. Ta till att du har en säker väg därifrån. Ja, du måste vara säker och komma därifrån. Annars kan jag plocka in dig. Vi skulle tagit den där andra igen. Som gisslan alltså. Som åkte förbi. Nej, jag ska bara sätta på musik sen stänga. Och se om det är buggat. Så se till bara när jag släpper den. Ben, du är på berget va? Jag tar bilen och åker rätt fram. Ja, släpp. Sen, ska jag släppa den? Okej. Ja. Ja, jag hör intensering. Pontus, min bil står vid stora banken där ungefär, men jag tror vi borde byta bil. Jaha. Men så länge vi kan köra offroad så är det bra. Så vi kan köra till stora banken offroad. Ja, men kör offroad, byt bil igen, sen så kör ni med trafiken är det bästa, för man tänker på en bil som kör offroad, det är inte så många som kör där. Så, men släpp, jag kör. Det finns ganska grundvatten du kan åka över på den sidan, tror jag. Eller ska jag komma på det?